I want to study the world, to see how things are connected. Hilma af Klint hade ju ett mod som är svårt att föreställa sig nu. If I could die for just a second, just to see what it would look like on the other side. Den känns så autentisk och full av liv. We can still trust in the presence of the spirits. They surround us and are always willing to communicate with us. Everything about this film has felt really modern and exciting. This is a woman who was just so before her time. The spirits, they want us to paint the invisible worlds. It's dangerous. Hilma was unlike any other artist. Her story is so exceptional. Det är nästan som ett epos i en berättelse som en atlantångare ångar fram. Ready or not? Here I come. Jag har hållit på av och till med idén om en Hilma-film i drygt tre år nu. Men ursprungstanken var att det skulle vara en liten svensk familjefilm. Så blev det större då. Den här inspelningen har varit otroligt intensiv. Jättekul, för vi har många människor med från Litauen, från Sverige. Otroligt hög nivå är det. Men det är jättemycket att göra. Så att det känns lite som att vi bara åkt ett snabbtåg nu här i många veckor. Vi hinner inte reflektera överhuvudtaget, vi bara försöker hinna med. Visionen för den här filmen är att på något sätt visa Hilma af Klints sätt att se världen, att skapa. Vi försöker visualisera hur hon kanske tänkte och gjorde när hon fick sina idéer eller när hon gjorde målningarna. Och det var ju Lena som gav mig idén genom att nämna Hilmas namn 3,5 år sedan. Jag spelade faktiskt en målare i en film som hette The Artist's Wife. Den regissören frågade mig, känner du till en svensk konstnärinna som heter Hilma af Klint? Nej. Så ja, jo, men det var ju en väldigt fantastisk konstnärinna, har du inte sett. Och så pratade jag med Lasse om det. Och någonting tog tag i Lasse i när han började läsa om henne. Och då läste jag allt som fanns att hitta om Hilma af Klint och blev helt bergtagen och blev mer troende på allt detta istället för misstroende. Jag har ju gått runt och inte riktigt trott på det här med andar och ett liv efter detta. Och nu är jag ju troende. Och det gjorde ju lättare att ta sig till ämnet och jag blev helt gripen av henne. Hennes livsöde och hennes konst. Det är en väldigt konstig grej att börja i branschen med en sån här stor roll. Hello, I'm Hilma. Hilma, lovely to meet you. Inför filmen så gjorde jag jättemycket preppjobb, så jag kände mig liksom preppad, men inte nervös på något konstigt sätt. Det var jättekul att jobba med Tora för första gången. Hon gjorde en provfilmning som var jättebra. Men jag är lite nervös för att hur hon skulle hålla i en huvudroll. Och nu är jag ju bara överlycklig att hon har vågat göra det här. Det är någonting med det environment som de har skapat på det här sättet som bara man känner sig liksom hemma. Så det har varit bästa sammanhanget att börja i den här branschen, känns det som. Varje dag så tänker jag, hon är inte klok. Hon är både tekniskt skicklig och hon är känslomässigt förberedd. Ja, att jobba med min pappa har varit, alltså det har verkligen skapat en annan del av vår relation som vi inte hade förr. Det är så kul att se honom in action, för att han är
så bra på det här och man ser bara det man jobbar med dem på nära håll. Så det har verkligen fått mig att få en ny uppskattning för hur talangfull han är och hur underbar han är som pappa också. Passpass, please. Film of Clint. Sorry, it's an old photo. Att jobba med Lena är... De gånger vi har jobbat ihop så får jag frågan om det inte är besvärligt att regissera sin fru. Och då förstår jag knappt frågan. Jag förstår inte var den oron kommer ifrån. Att det skulle vara besvärligt. Det är en förlängning av den underbara relation vi har. Den känns jättenaturligt och roligt och skojigt. Och vi har ju snackat igenom det här så pass mycket och så länge. Så det är bara underbart att se henne blomma framför kameran. Vi har ju alltid liksom varit i det här jobbet och jobbar väldigt kreativt och jobbar väldigt tätt tillsammans. Fast på ett ovanligt sätt tror jag, Lasse och jag. Att vi liksom finns lite i varandras projekt när vi behövs. Och i det här projektet har jag varit direkt inblandad, och Tor också. Men jag tror att det känns väldigt smärtfritt, vårt sätt att jobba ihop. Excuse me, where are you going? The technical school. For artists. Painters. The women's entrance is in the back. A little mistake they missed. Hilma af Klint hade ju ett mod som är svårt att föreställa sig nu. Det är ju svårt att förstå hur pass modig hon faktiskt var som vågade gå spikrakt sin egen väg. För det var ett mansdominerat samhälle som inte går att förstå nu. You're not going to paint for an eternity, are you? No one wants to marry a girl who keeps painting all day. I don't go to school to get married. Så hon var ju en hjältinna på det sättet att hon vågade gå sin egen väg på ett sätt som nästan ingen vågade på den tiden. Jag tror hon såg in i framtiden och såg att och var trygg i att det här kommer folk att förstå i framtiden efter min död. Det viktigaste för mig när jag gör en film som försöker efterlikna verkligheten är att jag skapar någonting som känns autentiskt. Och då måste jag ju hjälpa till att skapa en atmosfär som får folk att bli autentiska och vara autentiska. Jag improviserar ju mycket. Har skrivit manus men släpper gärna manuset och gör improviserade versioner för att få liv i det hela. Och det uppskattar väl skådespelarna att få vara med och leka och att de slipper göra som jag säger. Lasse leads such a wonderful, relaxed, fun set and the whole crew work together so brilliantly. And the cast as well are also... It's just a really good bunch of people, so every single day has been really, really wonderful. It doesn't feel like a job somehow. It's like we come to set every day and play and have fun and there's no pressure. And that's the atmosphere Lasse creates, I guess. He's so passionate about it, you can't help but feel passionate about it as well. He's very calm, which is nice. It creates like a calm environment on the set. And I love how much kind of creative agency he gives us as actors to improvise and to have ideas. So it's felt very collaborative, which is my favorite way of working. Jag låter kameran rulla ganska ofta och sen skapar jag någon slags dokumentär anda. Jag kanske gör en version som är helt enligt dialogen som är skriven i manus. Och sen så kastar vi undan manus och så leker vi kring det och de pratar kring det. Och så klipper jag ihop någonting som kanske har delar av manus kvar men har livet av repliker som är födda i ögonblicket. Where is that other side? No? What does it look like? Someone who has achieved depth of soul. Will look at this and they won't see just water. They see God's creation. Hear that water? It's God's creation. It's so pleased. Listen to it. Även fast det är väldigt tunga ämnen ibland och viktiga saker som sägs genom den här filmen så är den ändå full av liv och humor och den känns så autentisk
Så det är verkligen liksom heartwarming på samma gång som den är viktig och stor och touching och alla de grejerna är liksom i ett. Det är nästan som ett epos i en berättelse som en atlantångare ångar fram med hennes liv som innehåller så mycket drama och så mycket som är som berör starkt och berör idag. I think it's a really exciting film. It's a passion project of Lasse's. I think you can really feel that in the movie, but also it's a period piece that is so fresh and contemporary. Everything about this film has felt really modern and exciting. We need to show this work for all of us. Hilma? I'm not showing them. Hilma was unlike any other artist. Her story is so exceptional. This is a story that, had she been around today, would have had a very different outcome for her. Kandinsky, as you can see, is entirely unique. He's what we call non-figurative art. It's something new and quite breathtaking, I would say. This is a woman who was just so before her time. It's an amazing story of strength and determination and kind of women empowering each other as well. Jag har nog aldrig älskat en film så mycket som den här. Det är väl inte då något som kanske ser så kommersiellt ut på pappret. Men Viaplay har litat på den här historien och litat på mig och gett mig detta underbara förtroende för att göra historien precis som jag har tänkt mig. Ja, det är, jag är i himlen kan man säga, i gott sällskap.